hackigt här med alltså. Oj, jag kör ut på fel håll. Flöt på jättebra det första varvet. Men nu börjar det droppa in mer och mer folk. Då börjar det bli hacka mer och mer. Ja. Ja, det var ju tråkigt. Ja, typiskt. Det är frågan om det går att använda någonting av det här. Ja. Swedish Jibber Jabber karting. Ja, precis. Stuttering karting. Oh, det får bli... Det får bli det sista jag kör nu ikväll, för... Jag såg klockan. Ja. Vad är klockan? Den var väl närmare... Var det 9:15 nu eller något? Ja, okej. Okay. Oh, jävlar då. Åkte jag runt. Kom ut lite på gräset. Wow, jag med. Behöver köpa en ny hjälm, men jag har haft lite för länge nu. Jaha, okej. Okay. Och sen börjar sådär spricka upp i alla sådär gummitätningar och sånt. Sådär. Ah, okej. Okay. Jag använder ju den varje dag. Ja, ah, okej. Till moppen till jobbet, så ja. Ja, det får ju vind och väder på sig. Ja, precis. Får se vad det blir för något. Ja. Ja, det finns ju hur mycket som helst alltså när man... Det är inte lätt att välja där heller eller så, för det finns ju jävla uppsjö med... Ja. Med både modellerna och sen utseendena och färgerna och... Ja, nu jagar jag någon här i alla fall. Det är lite roligt när man... När det är riktiga människor man jagar. Ja. Lite skillnad. Det hade varit ännu bättre om vi jagade varandra, men... Ja, det var ju synd. Inte mycket vi kan göra nu. Nej. Vi får hoppas att de skyndar på här med att släppa det, man säger, i spelet, och att det blir ett bra sätt som man kan sätta upp egna servrar och grejer lite lätt att köra. Ja. En liten minimotorcykel som jag racade med när jag var liten, med en sidovagn som står i ett hörn där också. Ja, passa. Tänkte det hade varit kul att få igång. Ja, coolt. Någon dag. Ja. Häftigt. 150 kubiks motor på. Ja, nice. Kul på vintern med sidovagn. Ja, och köra på go-kartbanor. Ja. Riktigt coolt. Så det var väl racing med den varje söndag nästan. Oh, nästan året runt. Det var litet, så det... Var det med? Alltså, så du raceade med sidovagn, eller? Ja, den körde vi bara på vintern, sidovagnen. Ja, okej, okay, så det... För att vi skulle kunna köra, för annars gick det inte att köra två hjulet på snö i go-kartbana. Det var ju bara ramla omkull. Ja, nej, det kom. Ja, så det är liksom... Det var vanlig... Ja, road racing i vanliga fall. Så hade vi för skoj bara satte på den här sidovagnen då för att skoja lite på vintern. Det var... Ja. Ja, häftigt. Det blir ju drifting. Ja, häftigt. Kraschar man så gjorde det ju inte ont heller, för du låg ju nästan redan på backen för de var så små. Ja, ja, det är 50 klart. Centimeter höga totalt och så en meter långa. Alltså. Ja, det är smidigt. Ligger man med knäna i backen redan i kurvorna så välter man, så bara glider man vidare. Ja, det är ingen fallhöjd. Nej, precis. Nej, men det är bra. Jag körde ju en del, om man säger... Cross när jag var yngre och hade även någon fyrhjuling och sådär som jag lekte med en del. Ja, det är helt. Det var ju riktigt skoj eller så. Fast vi hade väl inget, fanns inga riktiga bra banor nära eller så det var ju bara en massa ute i skogen och massa skogsvägar och sen gjorde vi lite egna sådär, grävde ibland och massa upp lite och kapade ner lite träd för att göra egna banor och spår och sådär, men nej, det var riktigt kul, var det? Ja. Det är roligt. Ja. Oh, hjälp. Han går lite för fort in i kurvorna. Det var en till som kom ut från pizzan här nu och vände ut på fel håll. Whispering ghosts are hiding in the closet. Little
toys are starting to move.